Hallå, hallå allihopa! Albatros här, tillbaks med ett Minecraft av Minecraft-äventyr, eller vad man kan kalla dem. I alla fall Let's Play Minecraft med mig. Så som ni vet så dog jag i förra avsnittet igen. Och jag har nog inte kvar några av de sakerna jag hade tänkt att gå ner i den här grottan och kolla ifall de kanske finns där. Men, åh nej. What the fuck är det där? Vad i helvete är det där? Det är en creeper. Det är en creepy zombie. Men vad i helvete? Nej, nej, nu kommer jag dö. Vad fan? Där borta är en riktig creep. Men vad fan är det här? Men sluta, jag vill se dig. Jag vill se dig bakifrån. Åh helvete, massa creepers överallt. Fan också. Det här går åt helvete. Så, kom igen. Men jag är ganska säker på att, för jag trillade ju ner i lava, så jag tror inte att mina grejer finns kvar där borta. Så jag tror jag börjar om från början. Även fast jag inte vill det så måste jag ändå det. Så gör vi lite trä. Lite pinnar. Jag har inte spelat Minecraft på så jäkla länge nu. Jag har inte spelat Minecraft sen förra avsnittet kom ut. Just ja, jag har varit ganska så inaktiv det senaste. Och det är jag jätteledsen för. Men jag, mitt Sony Vegas, jag vet inte fan vad som händer med det. Det vill inte starta bara och jag visste inte riktigt hur jag skulle fixa Vegas. Men sen kollade jag upp hur jag skulle göra det och gjorde det. Så nu har jag Vegas igen i alla fall. Oj. Alltså jag kommer ju dö så jäkla brutalt. Nej, jag sover. Åh, det gick att sova. Det brukar inte gå när det är monster i närheten. Yay! Yes! Åh, jävlar! Haha! Den fula zombien. Han måste ju typ vara den fula ankungen. Åh, fan vad de... Just det, de har ju ändrat ljudet. Oj, det var en creeper där, ja. Ska man ta ur... Jag kör. Nej, jag fick inga ben. Kanske inte plocka upp dem bara. Ja, kom hit, creepa. Creepa! Ja, kom hit. Ja, kom hit nu. Bam, det var nära. Nu är du död. Oj, det är en till. Nej, för... Simma åt rätt håll. Nej! Det här kommer ju gå åt helvete. Och till fan, vad är det eller? Finns en film som heter Zombieland. Fan, är det här Creeperland eller? Helvete, creepers överallt. Ja, nu kan jag i alla fall komma ut här. Jaha, de har ändrat ljudet på det också. De har ändrat ljudet. Ah! Oh, nice. Gunpowder. Oh, en sån där jävel. Aha, du är död. Nu tar vi ut den här. Kweppa!
Ah! Trodde jag skulle dö. Det gjorde jag inte. Jag blev hungrig också. Kom hit då. Jag gillar inte det här spelet längre. Varför skulle jag dö för? Det var jävligt onödigt faktiskt. Jag kom på vad jag gjorde fel när jag gjorde det här. Jag skulle fortsätta så. Ja, jag stämmer verkligen på det. Det ser för jävligt ut. Och fixar jag för att bygga en till sån där del. Ja, sån del. Och så bara ner så. Nu måste jag ha mat. Säg att jag har mat i mitt förråd. Yes! Åh. Jag har fan mig loads of saker. Läderjacka, vilken är den blå? Tror jag ska kunna göra den blå. Ja. Fan, fult. Ja, så var det. Hur fan är det man gör sen? Jag kommer inte ihåg. Vänta, jo just ja, det var. Så. Japp, men det var jättesnyggt verkligen med den där. Ja, kolla. Levlade till och med. Ja, jag kanske levlade in den. Mat, jag vet inte hur länge jag spelat in, men det har inte hänt någonting. Jag tror faktiskt vi skiter om grejerna jag hade där nere. Och bara försöker bygga ut det här huset så det blir bra. Hur jag nu ska lyckas med det vet jag inte, men vi får ju försöka. Så då har jag tänkt mig att det ska se ut så här. Fast en till där. Och då bygger jag ihop taken som går ihop med varandra. Och sen får jag bygga upp. Den här kommer ju nämligen bli gå likadant åt det hållet. Så då får man bygga ett litet tak uppe på den också. Som går ihop med den andra. Så. Jag ska gå in och fixa en yxa. Har alla grejer på mig. Så jag vet inte varför jag går in. Men. Vi gör nog två faktiskt. Så. Och nu kom min familj hem. Men hörni, jag tror faktiskt att jag kommer avsluta det här avsnittet just nu, bara för stunden, med tanke på att ja, jag kommer ju börja på, jag tänkte gå ner i gruvan, men nu tänker jag börja bygga och det kommer ta så lång tid, så tar jag i andra avsnitt. Och nu vet ni i alla fall varför jag har varit inaktiv, så vi hörs. Tack så mycket för att ni kollade. Lämna gärna en like. Kommentera vad ni tycker jag ska göra om ni har några förslag. Och ja, det uppskattas verkligen i alla fall. Så hörs vi i nästa avsnitt. Bye bye.